ledningen. Mycket intressant att följa. Får Djurgården grepp? Här kommer till exempel Weidemo framför kassen. Jätteläge för Borg, och då klarar Johan Mattsson. Vilken start det hade varit. Hultström, Hultström. Utan att få träff på pucken, dålig vinkel hade han dessutom. Kristoffer Ehm. Joakim Eriksson och Frölunda har gjort matchens första mål efter 13 minuter och 3 sekunder. Kristoffer Ehm för fjärde gången den här säsongen. Carl Grundström får sitta och 2 minuter maximalt efter 17-15. Lund, Hultström, Högström för styrning. Patrik Lund är kvitterat på året. Spelvändning för hemmalaget. Här kommer snabbskinnaren Jonathan Davidsson i god fart, utmanar styrman, kommer in framför kassen. Jonathan Davidsson, vilken speed! Här är Bork. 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 Vad gör han? Han spelar rakt på Viktor Olofsson. Och här kommer Frölunda i 2-1 situation. Ryan Lär som vill se Viktor Olofsson spelar för Olofsson. Så kommer fri och skjuter. Och Eriksson tar den. Västerholm, gata fram och returen för Carl Grundström. Och då har Frölunda gjort 2-1. Grundström som har sett alert ut i den här matchen trycker från nära håll inledningsmålet för göteborgarna. Men det är jämnt där ute, det är bra fart och hög intensitet, så att det är en väldigt rolig match att spela. Västerlund glider undan det tacklingsförsöket. Det är lite yta, 2-1 situation. Här kommer Mats Roselli Olsen och skjuter i ramen. Jätteläge för ett 3-1 mål för bortalaget. Mats Roselli Olsen med chansen. Lundqvist för Lars. Lars lägger där och Lars får tillbaka. Och då har Frölunda 3 mål emot 1 när Ryan Lars ökar ledningen, framspelad av Jonathan Sigalet. 11:e målet, 37:e poängen för Ryan Lars. Djurgården får inte bort pucken. Lars. Joel Lundqvist. Viktor Olofsson avslutar! Och gör mål igen i nummer 1 överläge. Det är 4-1 för Frölunda. Viktor Olofsson med mål nummer 19 den här säsongen. Frågan är om inte det där var nådastöten. Och sedan en hård närkamp där Kristoffer Gunnarsson involverade igen mot Marcus Ljung. Här kommer tryckaren från Gunnarsson på Ljung. Ingen fel i den. Nej. Klockren. Och så söker Högström upp Gunnarsson. Stabil insats i försvaret och sen så gör vi väl 4 mål, så att det brukar räcka långt på bortaplan. Nordicbet, stolt huvudsponsor till SHL.